Svaret är ja. Då övergår kammaren till att debattera statsrådens svar på ledamöters interpellationer. Först debatteras svaret från statsrådet Per Bolund, Miljöpartiet, på interpellation nummer 146 av Larry Söder, Kristdemokraterna, om reformer för att möjliggöra att äga sin egen bostad. Ordet går först till statsrådet Per Bolund. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Larry Söder har frågat mig om jag avser att lägga fram förslag till riksdagen som innebär att ett genomförande av en bosparreform. Larry Söder har också frågat mig om jag avser att lägga fram förslag till riksdagen som innebär ett genomförande av startlån för ungdomar så att de har möjlighet att köpa sitt första ägda boende. I Sverige har vi en generell bostadsmarknad för alla. Samtidigt finns det många hushåll som har svårt att efterfråga en bostad på marknadens villkor. På många håll i landet är trycket högt på hyresmarknaden och unga vuxna har inte alltid tillräcklig kötid för att kunna hyra en bostad. Som finansmarknads- och bostadsminister ser jag givetvis frågor som rör ungas inträde på bostadsmarknaden som centrala. Unga vuxna ska kunna flytta hemifrån när de vill påbörja sitt vuxenliv. Larry Söder lyfter frågan om ungas möjlighet att köpa ett första ägt boende. Att börja spara till ett boende tidigt kan innebära en ökad ekonomisk trygghet för den enskilde. De makrotillsynsåtgärder som har införts syftar till att minska riskerna som är förknippade med hushållens höga och stigande skuldsättning. Generellt finns det anledning att vara försiktig med åtgärder som innebär att ekonomiskt svaga grupper skuldsätter sig i för hög utsträckning. Januariavtalet har ett tydligt fokus på bostadsfrågorna och jag vill i detta sammanhang särskilt lyfta fram den skattereform som ska göras. Reformen ska bland annat syfta till att förbättra bostadsmarknadens funktionssätt. En sådan översyn kan ge möjlighet att skapa långsiktighet och stabilitet på bostadsmarknaden. Det är viktigt att tillsammans med kommunerna försöka hjälpas åt att skapa en bättre bostadsförsörjning och se till att det finns bostäder med en variation av upplåtelseformer som passar för alla. Fler bostäder behövs i hela Sverige, inte minst för att underlätta för unga vuxna att få sin första bostad. Det investeringsstöd för hyreslägenheter som infördes under förra mandatperioden och som har beviljats för drygt 20 000 lägenheter är ett viktigt verktyg för att skapa förutsättningar för byggande av lägenheter med begränsade hyror och rimliga krav på hyresgästernas betalningsförmåga. I enlighet med januariavtalet avser regeringen att återkomma med förslag på hur investeringsstödet kan utformas fortsättningsvis. En god tillgång på hyreslägenheter till rimliga hyror skapar förutsättningar för fler hushåll att finna en lämplig bostad på marknaden. Tack så mycket. Då går ordet till Larry Söder. Tack så mycket, herr ålderspresident. 2017 så bodde cirka 260 000, eller 24% av Sveriges ungdomar i åldrarna 20-27 år, fortfarande hemma. Nästan 82% av dem mot sin egen vilja. Enligt Hyresgästföreningen 2017 är den högsta andelen ungdomar som bor hemma hos sina föräldrar sedan de började mäta 1997. Detta är en signal som visar att vi har ett stort problem på bostadsmarknaden. En problem som i och för sig inte bara drabbar ungdomar, utan alla som vill byta bostad som är mer lämpad utifrån sin situation. I landets 20 största kommuner kan en kvinna i 40-45 års åldern med en medianinkomst inte köpa en trea till sig och sina barn i någon av kommunerna. I dessa kommuner är det även långa köer till hyresrätter, så i många fall är det fast i den bostad de har oavsett situation för henne. Denna kris slår direkt mot de kapitalsvaga som till exempel ungdomar som avslutat studier och ska flytta för att ta ett jobb. De har inga möjlighet att köpa en bostad eller få en att hyra. Bakgrunden till min fråga till ministern är att vi idag har en bostadsmarknad som inte fungerar. Det är allt för många som står utan bostad eller som inte kan flytta hemifrån eller till det boende som de faktiskt har behov av. Vi är nog överens om att det byggs för lite i Sverige. Prognosen är att vi bygger ungefär 40 000 lägenheter när vi skulle behöva bygga 70 000 lägenheter. Bostadsbristen leder till stigande fastighetspriser och de ökar riskerna. Det ökar de riskerna som är förknippade med höga skuldsättningar hos hushållen. Den svenska bostadsmarknaden står fortsatt inför mycket stora utmaningar. Och för att motverka bostadsbristen är det därför nödvändigt att ge förutsättningar för en nyproduktion av bostäder som motsvarar den efterfrågan som finns.
Då Kristdemokraterna vill att det ska vara möjligt att ta steget till den ägda bostadsmarknaden med inspiration från egna hemsbostäderna vill vi att folk med vanliga inkomster ska kunna bygga eget hem. Vi tror att ägda boendet ökar stabiliteten i samhället både ur familjeperspektivet men även utav samhällsperspektivet. Rätt mix av egna boenden och hyresrätter så blir det socialt blandat område och därmed en lugnare klimat med mer närvaro av allt som kan behövas. Studier visar även att de som äger sin bostad bor kvar längre och är kvar och är av självklara argument även mån om sin egen bostad som är en investering för framtiden. För att möjliggöra det så bör regeringen finna former för att stötta kommunerna att planlägga för fler villor. Fler villaområden blandat med bostadsrätter och hyresrätter borde vara den självklara mixen av bostadsbyggande med allt vi vet kring det egna ägandet av bostäder. Nya bostäder kan tillkomma genom att regeringen ger länsstyrelserna i uppdrag att peka ut nya områden där helt nya stadsdelar kan byggas. Dessa områden kan sedan bebyggas med främst bostäder som de boende själva äger i form av småhus eller radhus. Vidare bör presumtiva husbyggare och husköpare ge sig möjlighet att få ett statligt finansierat startlån motsvarande deras topplån. Detta skulle faktiskt innebära att familjer som inte har en möjlighet att spara ihop till en egen insats kan ta det första steget till eget boende. Nya bostäder kan tillkomma genom kommunen skulle kunna göra fler tomträtter och ett nytt system där man har kortare kontrakt och en möjlighet till hyrköp av marken över tid. Min fråga är då om ministern vill titta på olika former av hyrköp för att underlätta ägande av sitt eget boende. Och titta på en bospar för ungdomar som tar reella klivet att underlätta för ungdomar att köpa sin första bostad. Vilket är hela min poäng. Jag tror att det är bra för samhället att man äger sin egen bostad. Tack så mycket. Ordet går till Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack herr ålderspresident och tack min alliansvän för en väldigt bra interpellation. Herr ålderspresident, nyligen medverkade bostadsministern i, jag tror det var Agenda. Och då kom det klassiska citatet som kommer säkert att bli lika klassiskt som Tage Erlanders svar i slutet på 60-talet. Ställer i kö på frågan om hur ungt par skulle få sin första bostad. I den här debatten för någon vecka sedan eller utfrågningen så talade bostadsministern om att han inte hade något trollspön. Jag tror det är få som anser att bostadsministern ska vara Harry Potter, utan jag tror det är betydligt fler som anser att regeringen och bostadsministern ska föra en politik så att fler får bostäder. Herr ålderspresident, vi moderater värnar alla boendeformer. Vi tycker liksom Kristdemokraterna att det är viktigt att man äger sin bostad om man vill. Men det som är mer relevant än vad Moderaterna eller Kristdemokraterna tycker är naturligtvis vad de unga tycker själv. Och då är det så att tittar man på ungdomsbarometern som är gjord så är det så att 4 av 10 unga vill bo i villa. Det är alltså 40% som säger på frågan var man skulle vilja bo, villa, friliggande hus. Det är 31%, herr ålderspresident, som säger att man vill bo i ägd bostadsrätt. Det är 17% som vill bo i hyresrätt. Och det är klart, herr ålderspresident, man kan ju inte, och varför vill man då göra det? Ja, det är också intressant. Det finns öppna svar i den här undersökningen varför unga vill bo i villa. Och då säger en tjej på 18 år här: när jag bestämmer mig för att bilda familj så vill jag ha en stadig inkomst och flytta till villa. Vill att mina barn ska växa upp i ett vackert och säkert område. Sen vill jag även inreda en villa. Kille 18 år säger: man kommer undan alla grannars liv på det sättet att ljud inte stör som det kan göra i lägenhet eller radhus. Kille 24 år säger: bra investering, frihetskänsla och möjlighet att kunna grilla hamburgare. Kanske på den bygglovsfria altanen, vad vet jag. Därför, herr ålderspresident, blir man ju då bekymrad när Larry Söder frågar efter åtgärder för att fler ska kunna äga sitt boende. Det är alltså en relevant fråga. Det är vad Sveriges unga vill. Och majoriteten av svenska folket vill äga sitt boende och man vill bo i villa. Och då noterar i statsrådets svar att man pratar om investeringsstöd för hyreslägenheter. Det var alltså inte den fråga som min kollega Larry Söder ställde.
Utan frågan var alltså vilken politik regeringen för att fler ska få äga sin bostad. Och herr ålderspresident, när hela civilutskottet besökte Skanska förra veckan så använde vice vd:n för den koncernen väldigt drastiska ord över konsekvenserna av den politik som förs. I det område som är byggt med bostadsrätter i Nacka som vi besökte så var mindre än hälften sålda. Normalt sett brukar alla bostadsrätter vara sålda. Man pratade om tvärstopp i försäljningen på grund av regeringens politik. Man pratade om att de med normala inkomster, fast de har ganska höga normala inkomster, inte kunde få lån på banken. Det är alltså en politik, och jag förstår då naturligtvis bättre det svaret som bostadsministern har lämnat, att man möjligtvis har fokus då på hyreslägenheter. Men det är bekymmersamt när då majoriteten av svenska folket alltså vill äga sin bostad. Det byggs bostadsrätter som folk egentligen skulle vilja köpa, men på grund av regeringens politik så är det uppenbarligen då inte möjligt. Tack. Tack så mycket. Statsrådet Per Bolund, varsågod. Ja, tack så mycket herr ålderspresident, och jag vill tacka Larry Söder för en viktig interpellation, och hoppas vi kan ha en konstruktiv debatt omkring de här frågorna. Jag märker att vi delar visionen, målet, det vill säga att människor själva ska kunna bestämma hur och helst var man vill bo. Och det är såklart den visionen som också regeringen arbetar för. Däremot så har vi ju en gemensam utmaning också om vi har ett gemensamt mål. Och det är ju att det har skett underinvesteringar i bostadssektorn under många år, att inte säga årtionden. Och det har skapat den situation som vi har. Och där kan vi vara överens om att marknaden är bristfällig. Men jag tror också vi kan vara överens om att det är svårt att säga att man kommer lösa det här i en handvändning. Även när man sitter i opposition och ofta har en lättare resa än när man är i regeringsställning, så tror jag kanske inte man ska komma med överord om att man kan lösa bostadsproblemen på en kafferast eller ens kanske en säsong. Det här är problem som byggs upp under lång tid. Tyvärr så kommer det också ta en tid att hitta lösningarna på det. Men då är det ju också glädjande att byggandet ligger på något av rekordnivåer och att nu kommer ut över 50 000 nybyggda bostäder, vilket ju mer än har gjort under ganska många år och till och med årtionden. Däremot så är ju inte det, gör inte det att jag är nöjd, utan jag vill se fortsatt aktivitet, och vi behöver göra mera både på bostadsmarknaden och i bostadspolitiken. Och där har vi ju nu en överenskommelse i januariavtalet där det finns konkreta steg framåt på bostadsmarknaden. Det handlar både om att förnya hyressystemet så att förhoppningsvis fler hyreslägenheter kan byggas och att fler kan få tillgång till det boendet. Det är ju inte, så, precis som vi har hört, inte någonting som alla efterfrågar, men det är en bostadsnisch som ändå många tycker är attraktiv. Om man till exempel kommer och ska studera under en viss period, om man kommer som utländsk arbetare och ska arbeta under en period ett företag, så kan det vara en bostadssituation som är perfekt för den situationen. Och då måste vi skapa en större flexibilitet även på den marknaden. Men vi har också skrivningar om att vi ska göra konkreta förändringar i regelverken för att underlätta för bostadsbyggande och både kunna kapa byggtid och byggkostnader. Och det finns även andra punkter som handlar om att underlätta för bostadsmarknaden. Och inte minst vill jag poängtera den stora skatteöversyn som vi har kommit överens om att vi ska göra, de fyra partierna som står bakom januariavtalet. Och där just bostadsmarknadens funktionssätt är i fokus och kommer att vara vägledande för när vi utformar de nya skatteförslagen. Larry Söder kommer ju med en del förslag också, att vi ska stötta kommunerna och bygga nya stadsområden till exempel. Och där har ju, är ju regeringen redan på bollen och redan satt igång det arbetet. Så att, där tror jag att vi kan också enas om att det är vägen framåt. Och vi har ju en samordningsperson som nu inventerar statlig mark för att se vad man kan bygga nya bostadsområden och använda den statliga marken för det. Jag tycker också att det är bra att vi lyfter olika förslag på hur vi kan underlätta för ett inträde på bostadsmarknaden. Det är ju en utmaning för många unga att ta steget in på bostadsmarknaden, och det är jag ödmjuk för, att det är en svår situation. Och jag är beredd att titta brett på den frågan för att hitta vägar framåt. Från Miljöpartiets sida som jag företräder så har vi också lyft möjligheten att ha ett subventionerat bosparande för att just kunna låta unga bygga upp en kapitalinsats som man sedan kan använda för att gå in på bostadsmarknaden. Det kan vara ett förslag som kommer att kunna diskuteras i samband med att vi gör en större skatteöversyn. Så jag tror att det här är en tid när vi inte ska låsa dörrar och sätta stopp för olika förslag, utan däremot vara öppna och konstruktiva och försöka titta gemensamt. Jag skulle ju helst se att vi också har förmågan att komma fram till en bredare bostadsöverenskommelse, och hoppas på att det finns ett intresse även från oppositionens sida att föra samtal om hur
hur vi kan göra bostadsmarknaden mer funktionell och se till så att olika grupper får en möjlighet att kunna just få det boende som de drömmer om. Det är den vision som regeringen arbetar efter. Tack så mycket. Larry Söder, Kristdemokraterna. Tack så mycket, herr ålderspresident. Jag håller med ministern om att de som bor i bostäder ska själva få bestämma hur de ska bo. Det måste ju vara grundförutsättningen och det målet som vi har på något sätt. Och det är väl därför jag försöker lyfta på något sätt att den ägda bostaden är det många som vill. Och många som har det som mål. Och då kan vi inte bara inrikta politiken bara på hyresrätter, utan det borde vara brett över spektrat att vi faktiskt vill ha olika typer av boendeformer. Sen säger ministern att bostadsbyggen är på rekordnivåer. Jag vet inte riktigt om jag håller med om det, för den är ju en nedåtgående trend tyvärr. Och det behövs saker som gör att vi vänder den trenden en gång till. Och jag håller med om att det är inga så att vi kan göra detta i en handvändning, utan vi måste gemensamt göra det. Det håller jag fullständigt med om. Men jag tror att man måste göra lite mer än att bara stirra sig blind på att vi har investeringsstöd som ska lösa det, utan vi måste ha bredare perspektiv och bredare penseldrag. Sen är jag nog av den uppfattningen att det inte finns hyreslägenheter i de större orterna, och att man i vissa fall kan tänka sig givetvis att ha en hyreslägenhet. Det är ju så. Men varför det inte finns lediga hyreslägenheter kan ju faktiskt bero på att de som vill bo i annan form av bostäder inte kommer till dem. Det vill säga de som vill bo i en bostadsrätt, de som vill bo i en villa, de kommer inte till dem, och de är fast i de hyreslägenheterna som faktiskt någon annan vill bo i. Så att det är inte som så att lösningen är att vi bara bygger fler hyresrätter, utan vi måste bygga de olika boendeformerna för att kunna lösa det här pusslet som gör att människor bor i rätt bostad med rätt kvadratmeter. Och vi kommer aldrig kunna bygga ifrån det, utan det handlar ju om att vi ska ge incitament så att människor faktiskt kan äga sin egen bostad. Sen så skriver ministern i sitt svar att Sverige har vi en generell bostadsmarknad för alla. Och det är ju sant på ett sätt, men frågan är om de som är utanför bostadsmarknaden, det vill säga de som faktiskt inte har en bostad, håller med om det. Eller de som är nu mellan 20 och 27 år, de 260 000 som inte har en egen bostad utan faktiskt tvingas att bo kvar hemma, om de tycker att vi har en generell bostadsmarknad. Jag tror inte att de tycker det, och det är det som är mitt problem, så att säga. Jag tycker att vi borde se problemet lite större än så. Sen skriver ministern i sitt svar att börja spara till ett boende tid kan innebära en ökad ekonomisk trygghet för den enskilde. Ja, jag har ingen annan uppfattning. Det är därför vi driver det här med bospar. Vi tycker att det är en bra form. Det vill säga att den unge kan börja spara till sitt eget boende. Slippa topplånet som faktiskt är det dyraste lånet, blankolånet. Och jag tror att om nu ministern menar allvar med att Miljöpartiet faktiskt har samma uppfattning, så kanske vi kan hjälpas åt att driva Socialdemokraterna, Centern och Liberalerna framför oss på det sättet att vi kan få igenom det på ett eller annat sätt. Sen tror jag ju också att ungdomar kanske inte alltid ska stå hela risken själv när det gäller blankolån. Staten kanske ska ta en liten risk, det vill säga ett statligt lån för ungdomar att komma in på bostadsmarknaden, så de slipper att ta blankolån, utan staten tar risken. Jag tror inte att den risken är speciellt stor, eftersom amorteringen av lånen idag är så pass effektiv och bostadspriserna ökar så pass mycket. Så risken för staten är inte direkt stor, vill jag påstå. Så att jag tror att vi också ska kunna komma överens om att det ska kunna vara ett statligt lån. Sen kan vi alltid komma tillbaka om investeringsstödet för hyresrätter, hyreslägenheter är rätt eller fel. Men jag tror att man måste se att bostadsmarknaden är mer än just hyresrätter. Och jag tror att kan vi göra det så vore det väldigt bra. Sen vill jag ändå fråga ministern en gång till. Ministern kommer tillbaka till januariavtalet hela tiden. Tyvärr är det som så att vi är fler partier i riksdagen än just de som är i januariavtalet. Tänker ministern att ni ska göra en bred bostadsöverenskommelse med alla partier? Kristdemokraterna har ju sagt att vi är med på det, men jag har inte hört att ministern har den uppfattningen. Tack så mycket. Ordet går till Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Ja, det är alltså ingen som begär att bostadsministern ska vara Harry Potter med en trollstav, utan däremot att man för en politik som gör att det blir fler
som får sin bostad. Och imorgon, herr ålderspresident, så är det en stor bostadspolitisk debatt i civilutskottet. Och det ska bli naturligtvis intressant att se bostadsministerns aktiva närvaro i debatten. Där vi då kan få höra om alla konkreta förslag som regeringen har i byrålådan. Men det som saknas är ju naturligtvis det perspektivet att de flesta unga vill bo i friliggande hus. De flesta unga vill bo i bostadsrätt, när man frågar dem själv. Vad Moderaterna tycker eller Miljöpartiet tycker är ju egentligen ganska relevant, utan det är ju intressant att vad unga själv vill göra. Och då är det ju viktigt naturligtvis att ha en politik som möjliggör det. Att man för en aktiv bostadspolitik. Det känns som att den här regeringen prioriterar hyresrätter. Det känns som att det är där man lägger fokus, och det är klart att det är också politiska signaler, för det signalsystemet funkar. Tittar vi då på bostadsrätter, där det trots allt har byggts bostadsrätter, inte minst i storstäderna, men där det har blivit tvärnit i försäljningen. Skanskas vice vd var väldigt, väldigt tydlig till hela civilutskottet när han pratade klarspråk om konsekvenserna av regeringspolitik. Han sa till exempel om Boverkets prognos över byggnationer. Den tror jag ingenting på. Därför att fallet i försäljningen, fallet i byggnationen kommer att vara mycket, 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 mycket större än vad Boverket signalerar. Jag hoppas att de som är på marknaden har fel. Det vore ju bra. Men sannolikt så är det naturligtvis så att de som är i byggmarknaden kan bedöma det här bäst, som är närmast marknad. Men det vore intressant ändå att få höra bostadsministern. Anser ministern att det är viktigt att många har möjlighet att få äga sin bostad i Sverige? Tack. Tack så mycket. Statsrådet, varsågod. Ja, tack herr ålderspresident. Jag tycker att det är viktigt att ha fokus på de stora utmaningar som vi står inför. Och då tycker jag inte heller att man ska prata ner olika boendeformer. Jag tycker att alla boendeformer har sin roll att fylla på den svenska bostadsmarknaden. Och jag tror att eftersom vi som individer är olika, så är det också viktigt att det finns olika former av boende för att vi ska kunna uppfylla våra mål och drömmar. När man behöver till exempel inte uttrycka sig som att man är fast i en hyreslägenhet, utan det är många som faktiskt också vill använda hyresboende för att man tycker att det passar ens livsförutsättningar. Många tycker till exempel att det är bekvämt att inte behöva göra underhåll och liknande själv, utan att man har en professionell värd som kan utföra den typen av uppgifter åt en. Men jag har stor respekt för att också många människor vill äga sitt boende, och jag tycker att det är utmärkt. Jag tycker också att man ska ha möjligheter i bred bemärkelse att välja den boendeform som passar en bäst. Däremot så kommer det ju aldrig vara så, varken på bostadsmarknaden eller på arbetsmarknaden, att man bara kan peka och välja exakt den framtid man vill ha. Utan det kräver ju såklart också en aktiv insats från den boende själv. Sen gäller det ju för oss, och där är jag helt på samma linje som Larry Söder, att vi ska skapa förutsättningarna för att också skapa en fungerande bostadsmarknad. Och där är det ju välkommet, tycker jag, att det nu kommer förslag, konkreta förslag på vad man kan göra. Den fråga jag ställer mig är varför man inte, när man hade 8 år i regeringsställning, varför man inte genomförde de förslagen under den långa perioden. Fanns det ju alla förutsättningar. Där hade man ju också bostadsministerposten från Kristdemokraternas sida. Men de förslagen kom inte vid det tillfället. Men låt oss nu diskutera om vi kan ta dem fram under den här mandatperioden istället. Jag hoppas på att det finns en vilja att hitta vägar framåt gemensamt. Och jag tycker att det är väldigt välkommet att man också lyfter möjligheten att delta i bostadspolitiska samtal. Det är någonting som vi öppnade upp för redan under förra mandatperioden, men där tyvärr då de fyra allianspartierna vid det tillfället valde att lämna samtalen, trots att enligt min uppfattning så hade vi kommit ganska långt och hade möjlighet att också komma vidare i de samtalen. Däremot så är det ju också viktigt att komma ihåg, och det är viktigt att ha en balans hela tiden i bostadspolitiken. Vi borde alla kunna komma ihåg vad som händer när vi inte klarar av att hålla en stabilitet i den ekonomiska politiken och i bostadspolitiken. Jag hörde en nyhet på radion här för bara några dagar sedan, jag tror att det var igår, när man pratade om att antalet äldre med skulder ökar i Sverige, särskilt antalet som är över 80 år. Och där man pekade på att en andel av dem fortfarande lever kvar med skulder som de fick under 90-talskrisen, när just bostadsmarknaden inte fungerade och haveriet var väldigt, väldigt allvarligt. Det är ju människor som då hade skuldsatt sig väldigt högt. Och som sen, när ekonomin vek, man kanske blev av med arbetet eller hamnade i en svår personlig sits, var tvungen att sälja sin bostad till underpris, mycket lägre än vad man hade köpt den för. Vilket ledde till en situation där man satt kvar med skulderna, men inte hade bostaden. Fortfarande nu
snart 30 år efter det så är det människor som lever kvar i den situationen och som fortfarande lever med de skulderna. Det är ju en situation som där vi borde kunna enas om att den situationen vill vi inte sätta någon enda människa i. Ingen ska behöva uppleva den bördan under hela sitt vuxenliv. Och då är det viktigt att också se till så att vi har en ekonomisk trygghet även när man gör sina bostadsköp. Att man inte skuldsätter sig på en sån nivå så att man faktiskt inte klarar av ekonomiska störningar, ekonomiska risker. Då hamnar vi i en situation där man riskerar att en ny generation hamnar i skuldfällan. Om det blir en ekonomisk nedgång, att man då hamnar i en situation där man inte har kontroll över sin ekonomi och i värsta fall hamnar i evighetsskuldsättning. Det är därför vi behöver ha också vissa kreditrestriktioner för att vi ska kunna se till så att man har möjlighet att klara av sin ekonomiska situation även när det blir svår ekonomisk tillgång. Men där man också måste se till så att det finns en tillgång till krediter. Och det är den balansen som vi hela tiden måste försöka uppnå och det är den balansen som vi från regeringen hela tiden arbetar med varje dag. Tack så mycket. Ordet går till Larry Söder, Kristdemokraterna, för en avslutande replik. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Vi kan argumentera om vems fel det är på olika sätt. Men jag hävdar ju att vår bostadsminister Stefan Attefall var bidragande orsak till att vi hade den uppgången av bostadsbyggande som var under förra mandatperioden. Nu är den ju inte uppgång längre utan nu är den på nedgång och då menar jag att då måste vi göra andra åtgärder som gör att vi får upp bostadsbyggandet igen. Men jag vill inte ta bort den äran ifrån Stefan Attefall utan jag tycker att han gjorde väldigt bra som bostadsminister. Dock så måste vi göra fler åtgärder just nu. Vi har ju också en debatt om kreditrestriktioner lite senare och jag kanske inte ska gå in så långt i det men det är givetvis att jag ser också problematik med att man har för stora skulder på sig. Det är inte mitt problem med kreditrestriktioner utan mitt problem är att det blir som lager på lager som gör att människor faktiskt inte kan låna till sin bostad. Vi måste se också att en bostad i normala fall ökar i värde som gör att man faktiskt kan låna på sin bostad och inte behöver amortera så mycket som är i dagsläget. Jag vill också gå tillbaka till våran första debatt, ministern och jag, där jag lite, inte skämtsamt, men jag sa att ministern både ville bli språkrör för Miljöpartiet och jag var lite rädd för att bostadsminister kanske han inte riktigt var, utan han kanske var mer finansmarknadsminister. Och det är väl fortfarande min oro lite grann, även om jag tycker att ministern mer och mer kommer in på bostadsfrågorna och känner sig hemtam där. Men just när det gäller kreditrestriktionerna så känner jag att det är finansmarknadsministern som talar lite mer än bostadsministern. För är det bostadsministern så tror jag nog att en bostadsminister skulle se mer att vi behöver fler bostäder. Kanske att staten behöver ta mer risker än vad ungdomarna gör i så fall. Och då borde det här statliga lånet kunna vara en acceptabel del även för bostadsministern. Tack så mycket. Då går ordet till statsrådet Per Bolund, Miljöpartiet, för en avslutande replik. Varsågod. Ja, tack herr ålderspresident. Det här är ju en regering som nu i samarbete brett i svensk politik. Fyra partier tillsammans har lämnat tydliga besked. Vi har kommit med en serie av olika åtgärder som vi kommer att genomföra under den här mandatperioden just riktat mot bostadsmarknaden. Vi kommer att reformera hyresmodellen, se till så att vi har fri hyressättning på nybyggnation för att se till så att vi stimulerar också för att den delen av bostadsmarknaden kan växa. Vi har kommit överens om att ta bort flyttskatten genom att räntebeläggningen på uppskovsbeloppet avskaffas. Vi är överens om att vi ska genomföra omfattande regelförenklingar och vi har en stor utredning som kommer att leverera förslag här i närtid. Vi har, även om det gäller hyresrätten och inte bostadsrätten och ägandedelen, så har vi gjort om investeringsstöden och gett besked om att det nu kan byggas tiotusentals nya lägenheter med hyresrätt med rimliga hyror för de som inte har de allra tjockaste plånböckerna. Så att det här är en regering som har höga ambitioner när det gäller att få bostadsmarknaden att fungera. Och vi ser att vi fortfarande ligger på historiskt höga nivåer av bostadsbyggande. Vi ser också nu under de senaste kvartalen att både byggloven och antalet nybyggen faktiskt vänder uppåt igen. Så att det är för tidigt att ropa att allting bara går åt fel håll eller att vi rör oss bara åt en enda riktning. Utan jag tror att det kommer finnas förutsättningar för att ha en balanserad utveckling av byggandet i framtiden.
Men jag är, som jag har sagt i de här replikskiftena, också intresserad av att föra bredare samtal. Och jag hoppas att vi kan utbyta idéer och faktiskt sätta oss tillsammans och försöka hitta en gemensam väg framåt. Jag tror att det skulle vara det allra bästa för Sverige och för bostadsmarknaden. För vi vet att någonting som är kapitalintensivt, som kräver ett långsiktigt perspektiv, så är det när vi ska bygga nya fastigheter, oavsett om det är för hyresmarknaden eller om det är för köpmarknaden. Och jag hoppas att vi kan tillsammans försöka bidra till att skapa så stor klarhet och långsiktighet som möjligt. Tack. Då tackar vi interpellanterna och statsrådet. Debatten om, med anledning av interpellation nummer 146 av Larry Söder, Kristdemokraterna, om reformer för att möjliggöra att äga sin egen bostad.